Ja, nu sitter vi här igen då. Helt ensamma. Noll vänner online. Inte en enda kott att lira med. Ja, det blir väl en solokur då, som vanligt. Denna gång på Inferno. Nej, men alltså, så är det när man inte har några vänner. Jag är den utsatte. Det är liksom, jag känner att det är ingenting jag kan göra åt saken. Så vi får väl spela med fyra ryssar eller någonting nice. Så får vi förlora D-ranka. Som vanligt. Men det är inte mitt fel. Alltså, det är, jag har ingen vän. Men jag försöker skaffa vänner. Men ingen accepterar mig på Steam. Alla är så... Ingen vill spela med mig. Alltså... Jag förstår inte grejen. Vad har jag gjort alltså? Jag kanske inte toppflaggar varje grej, men jag försöker i alla fall. Jag försöker! Av väl letar efter fyra retros så jag kan komma med, så jag kan D-rank lite rättare. Så det är det som tar lite tid, om du undrar. Okej, snälla sete. Åh, yes. Isisco Arena. Han måste göra svensk. Morgan! Vi har Morgan i vårat lag. Fy fan vad nice. Morgan, om du ser det här, you the man, du är så king. Välkommen till en ny CS-video. Idag kör vi på Inferno, vi kör solo queue. Det är skitgalet, jag vet. Och ja, det har blivit mycket solo queue på senaste. Men det är för att jag har typ inga som vill lira. Jag har inga som vill spela in. Och jag vill ändå ha liksom folk som är runt samma rang som mig. Men alla är typ borta nu liksom. Och jag bara, vad fan, vi ska ju räcka en CS-video liksom. Hallå. Så de bara, nej men fuck you, alltså du får lira själv. Och jag bara, okej, men då kör vi själv då. Men då förlorar vi då. Jag har inte rätt någonting idag. Inget deathmatch, ingen komp, ingenting. Vi bara kör all in. Vi kör rakt på sak. En annan nice grej är att vi är väldigt nära 20 000 prenumeranter just nu. Det är typ så 1500 subs kvar. Ja, det kanske låter mycket fel då. Men ja, det är ju mycket egentligen. 1500 pers är fan mycket. Men ja, jag vill bara, det vore riktigt nice om alla som ser den här videon bara subscriber. Om ni inte redan gör det, så kan vi nå 20k subs inom kort. För jag har en riktigt fet video på G liksom till 20k. Men nu säger jag hej till vårt lag i alla fall. Hello, Jim. Hejsan. Hi. Är det någon svenne eller? Hey son, you're Swedish. Yes, are you from Norway? I am from Norway, I have a potato in mouth. Nice, hello Norway. My life is potato. Kolla, nu får du se på skills här då. I'm pushing up apartment. Oh, jag är ting. Ja men vad fan. Det där är ju bullshit. Varför forsar de inte för? Varför är det bara jag och Cisco Arena? Man forsar ju alltid om man förlorar. Där ja, nu har vi en 2k här då. Lägg han en nade nu så dör jag alltså. Ja men vad fan, varför gjorde jag så? How many times have you gotten robbed? How many times have you gotten raped? Oh! Dinkt. Bra där! Last pit, I think. Nice info guys. Alla undrar hela tiden på min stream varför min AWP heter Salo eller Salo. Vet ni varför? Vill ni höra varför den heter det så? Nej, tänker jag inte berätta. Jävlar vad du buggar! What the fuck hände där? Tack för duschen. Åh, tja! Two banana. Thanks. Han gav mig en 5-7. Varför gjorde han det? Det kommer bli A. Kom igen, bra där! Kom igen nu, 4-4, det har vi. Less. Är det A eller B? Jaha. Han får gärna kala sånt där, han måste sitta helt tyst. Kom fram då. Det är klart att första skottet ska vara i huvudet med. Det är klart. Ja men det är klart. Nu jävla 5-0 så alltså, vi kan fan inte fortsätta så här. Nu, alltså. Vinn inte vinna rundan alltså, då. Snälla, bra. Bra, bomb. Vi har bomb. Kom igen nu. Never mind, graveyard and short. Yes! Kom igen nu! Bra! Nice. Ja, du är så bra, du är så jävla bra. 5-1, jag vet det är helt värdelöst som CT på den här banan, men man kan faktiskt göra comeback, okej? Okay? Jag vet, han såg läggad ut, jag vet inte. Han är läggad! Där ja! Åh, tja! Ett jävla HP har jag. Jag måste tillbaka till Supreme, det går inte, det är Road to Global nu gott folk, så... Savear dig, min vän. Bra jävla lir, alltså. Vi har ju det här. Lätt ju, på fan. Nu måste de äcka typ. Jättemånga vill kommentera bara, när kommer nästa Road to Global. Okej, jag lägger upp CS-videos. Ja, nu var det typ 2-3 veckor sedan, eller 2 veckor sedan jag la upp typ en Cisco Comp-video. Men, alltså, bara för att de inte heter Road to Global i titeln. Det är ju ändå Road to Global, om ni fattar. Det är bara när jag inte skriver Road to Global i titeln. Då tror ni att det är liksom, det är samma innehåll, det är bara, det står inte Road to Global i titeln. Och alla bara, jag älskar Road to Global serien, men alltså, och ni bara, jag vet, Road to Global. Nej. Så det här är Road to Global, nu ska jag skriva Road to Global i titeln, så ingen kan säga någonting. För nu är Road to Global gott folk, och det är det ni vill ha. Så här har ni det, Road to Global, här har du, varsågod. Hoppas du gillar det liksom.
One short. One more. Pit. Men... Tack för callen, tack för callen! Pitt var han ju alls. Det var vår runda, det där var vår runda. Han inte har sagt Pitt, jag hade kollat det där hörnet, jag lovar det gjort det. No cap, jag hade faktiskt kollat det där. Bomb i sig. Åh! Ej! Ej! Åh! Tre persen spray! Hello guys, hello, hello! Can I get some back in the chat? Oh nice, nice! Här ligger man ett också, inte lirat idag. Kan man få lite hype eller vad är grejen? Alltså, vad är grejen? Åh, där var han också, jag vill inte dö av hans nail! Nice! Kung är du och det vet du om! Inga konstigheter här inte alltså. Ha! That kills me. Åh, en 3K igen, boys! 13-7 går vi också. En assist på det också, ja. Fina grejer här, va? Ja, precis, precis. Så ska det se ut, så ska det se ut. Inga jävla bottom frag inte. Fan, hur går det? Går det orange? Hur går det där nere? Den här 3-8. Nej, okej, okay, skoja. Jag har också varit där nere flera gånger. Det känns för jävligt att vara där nere. Du är minst lika bra som mig, alltså. Såg han hela tiden, alltså. Wow! Han fick åka, han fick åka. I can take B solo. Hörrni, jag kan ta B själv, alltså det betyder att jag, alltså jag, det här, jag vet vad jag gör, alltså. Ni fattar vad jag menar. B. Gott folk, jag bara säger det. Just nu så har jag en giveaway på det här headsetet. Ett headset från Cooler Master. Ett riktigt nice headset, så om ni var med och tävlar om det här headsetet, det ni behöver göra är att kommentera på min andra video där jag gjorde en review på det här headsetet. Att ni vill ha headsetet och prenumerera på en YouTube-kanal. Prenumerera på en YouTube-kanal och säg att ni vill ha headsetet. Så får ni det här, kanske. Jag kommer ge det till en av er. Så det är skitnice, ni kommer få ett helt nytt. Det här skulle jag tydligen få behålla. Och Cooler Master kommer skicka ett nytt till den som vinner. Ett helt nytt. Så ja, var med och tävla om ett sånt här. Den ni behöver göra är att prenumerera på kanalen, den här YouTube-kanalen. Och kommentera att ni vill ha headsetet. Så det är skitnice. 8-4, det här är fan inte bra. Så det är inte bra alls, det är inte bra. Men jag känner såhär, ibland vinner man inte alla games liksom. Ibland vinner man inte. Nu står det 8-4 bara egentligen, men alltså. Arch. Aha! Hur fan fick jag knife? Hur fick jag knife? Lämna like bara för det alltså. Alltså om vi förlorar den här, då kommer vi inte att köpa nästa. Det kommer bli 11-4 då. Vi måste ha den här rundan nu. Kom igen teamet, om ni hör vad jag säger alltså. Vi måste ha den här rundan. Kom igen nu då. Sådär, ja! Sådär, ja! Jag vet hur man lirar. Sådär, ja! Let's go short, get your 80. Ja, men sådär ja boys, 4K, det är lätt. Jag ligger på 20 för alla liksom. Hallå. Ja, men alltså det är fan, det är lätt när det är lätt liksom. Men det är inte lätt när det är svårt. Så nu är det lätt liksom, så. Ja, jag kommer ännu, 9-6 och har bara gamet lätt som en jävla plätt alltså. Kom igen nu för fan. Nej. Jag gjorde 5 minus i alla fall. 4 mot 3, det där ska de ha. Jag gjorde bort mig, absolut. Men alltså, kom igen nu, jag tror på er. Fuck, de fejka. Hur pallar de? Åh! Short. Nej, kungar du! Up long. Nej. Åh, hur vågar han? Snälla, pusha bara, han kommer komma bakom dig. Åh, du är kung. Ja, det jag sa! Alltså, nej! Hur tänkte CSGO-arenare? Morgan, hur tänkte du där? Ja, förlorar vi den här rundan då och då är det över. Man bara... Ja, men hur fan visste han det där då? Men alltså, wow! Hur förlorar vi? Vad gör han? Hallå? Fanen. Jag ber, du måste ta det här. Hummer, du måste ta det här. Åh, men så laggar han typ. Men vad fan, tar du en usp? Av en usp?
Alltså det är så många runder som vi skulle ha fått som inte de skulle ha fått. Alltså varför vinner de runderna liksom? Jag ger upp. Jag ger upp. Ja, förmodligen sista runden nu då. Last one in the smoke, in the smoke, in the smoke. Alltså. Go B. Hallå! Or walk, that's a good idea. Alltså man vinner inte varje game och ja, folk tror att jag vinner varje game eftersom jag bara lägger upp på YouTube när jag vinner. Så jag kände att vi lägger ut ett game när vi förlorar, för jag gör aldrig det. Nästan aldrig, jag har gjort det typ 2 gånger kanske totalt av typ 100 videos kanske. Så ja, här har ni ett game, så här kan det se ut när jag förlorar också. Så ni inte bara ser mig glad och rolig och när jag vinner hela tiden. För jag förlorar också games, jag vinner inte varje gång. Så ja, det var det. Cool. Glöm inte att prenumerera på kanalen för att vara med i min giveaway. Och bara för att ni är jävligt schyssta så kan vi nå 20k subs snart. Så vore det fett nice. Glöm inte att likea videon om ni vill lämna lite stöd till mig då. För nu förlorade vi och det är inte nice. Kommentera vad ni vill. Bara kommentera bara vad ni vill. Inte ordet vad ni vill. Eller nu kommer säkert folk göra det. Men ja, tack för att ni kollade på videon. Vi hörs och syns i nästa video. Peace.